sie gedacht. Tisdag nästa vecka. Kommer jag 16:30? Oj, det var... Ja, det var torrt. Ja. Ja. Men då blir vi klara med varandra idag då? Ja, absolut. Ja. Då... Ja. Ja, tack. Ja. Då var det... Just... Ja, ja. Men förlåt. Ja, men det är klart. Det... Ja. Så. Ja, fint. Ja, vad ska jag säga? Fräsch har jag. Ta två eftersom jag har lite jobbigt idag. Så. Ja, varsågod. Tack. Ja, vad trevligt. Då ses vi på tisdag 16:30. Ja, absolut. Tack. Ja, jag ser här i journalen att du hade problem med förhjulen när du var 3 år. Ja, men det var då. Nu funkar den hur bra som helst. Ja, men Carl Philip, jag tror det är bäst att vi tar en titt i alla fall.